Hörni, det har blivit dags att prata allvar. Det här avsnittet handlar om galapremiär! Jag skrattar idag. Måste Gitar premiär ikväll. Galapremiär på fredag den 6 januari har han premiär på bio. Därför har Adi tagit på sig den här fina kostymkavaj. Filmen är skriven av en kille som heter Chan och vår kompis Ivica Zubak. Och det kommer bli typ årets bästa film. Det är redan årets bästa film. Den är överallt. Alla pratar om den. Och vi har haft turen att se den redan två gånger. Här kommer ett klipp. Förlåt för det där igår. Men du vet, du kan inte ge mig såna signaler. Och du vet, tror att jag inte ska attackera. Jag har inte gett dig några signaler. Nathalie, du ögonknullade mig igår. Nu tar jag inte ens i. Du ögonvåldtog mig igår. Jag ögonvåldtog dig igår. Jag gick hem och duschade efter. Förstår du? Du var på den nivån. Du gör samma grej nu här. Att jag tittar på dig, menar du? Titta en sak, ögonknulla en annan sak. Okej, vad är skillnaden då? Ögonknulla, det är 1, 2, 3. Du kollar djupt in. Och nu är vi tillbaka! Så jävla bra. Hörrni, nu ska vi på premiär. Ni ska få se hur det ser ut när det är galapremiär för en överfet svensk långfilm. Följ med. Premiär! Jag åker tunnelbana. Jävligt classic. Jag skrattar idag. Kanske går det jag ser. Vi befinner oss på Östermalm. Lugnet innan står. Nu står vi här utanför platsen utanför röda mattan som ligger precis här. Rigoletto. Boom. Kolla vad fett. Här kommer strömmar folk in. Kö där borta. Lista och grejer. Abbe Hassan, mannen som fick det hela möjligt. Rakad och grejer, fin alltså. Grattis. Regissören, mannen bakom. Där går hela gänget. Crews. På väg in till premiären. Jo, det rullar på. Nu är vi på väg in här bakom. Så där kan man få foto. Och så blir det riktigt så här premiärbilder. Det ska vi göra nu. Back. Vinka. Goran Kaptanen. Guldbagge Goran. Kolla på honom. 6 guldbaggenomineringar bara idag. Huvudskådisen, Milan. Succéfolk på den här premiären. Bara succé. Här är de, skaparna. Vinka till kameran här. Fett. Mycket instruktioner där. Nu är vi inne i salongen. Här händer det. Fullsatt såklart. Välkomna till kvällens galavisning av Ivica Zubaks film Måste Hit. Ha kul och så tar vi det sen. Mycket nöje. Så är det dags för efterfest. Det har varit fantastiskt. Filmen är så jävla grym. Gå och se den på bio på fredag. Vi ska in och festa lite. Det ångrar mig sen. Så jag lever idag. Idag. Idag.
Hur känns det? Det känns kanon. Tony, hur känns det? Livet är hårt och det visste jag då, men jag följde inga råd.